har snappat upp en ny på KTS maskot. Jag snappade upp en ny bok om Trösterhållsgatan 66 och Grevgatan 70. Den här hissen är Trösterhållsgatan 66. Jag vet vad Oda säger, han hittar att Trösterhållsgatan 66. It's a contains the alarm button. Well, it's over there. Now we take the one over to Grevgatan 17. Give to Grevgatan 17. So we shall wait. Oh, wow, this will make this place. Thank you.
and that's it.